Att de heter Musse, eller... Musselhouse Musselin. Varför funkar inte min mus? Jag kan inte styra min gubbe. Det är Stalin. Hallå? Jocke, bara ha på dig. Jag kan inte styra. Ignore det. Alltså Jocke, kom igen. Du förlorar. Jag kan. Vad fan Jocke? Jag kan inte styra musen. Jocke, har de betalat dig i andra laget? Nej, jag kan inte. Jag kan bara inte sitta och styra. Jag bara förskynda mig. Ja, gå ut och dö då. Okej. Okay. Vadå, har musen disconnectat? En sekund. Den funkar på datorn. Då jag går ut. Ska jag väl Lulle där han bor snart? Ja, jag kan röra på mitt huvud. Du hade bara nackspärr. Ja, jag hade nackspärr. Nu är det bara... Roleplayer i Roleplayer Max Berg. Fått använda mus. Vad var det där? I Google finns tomten på riktigt. jag kan fick höra svaret på den frågan. Jag blev så tvilad. Är det så måste klart till sista sekunden? Jaha, sista sekunden. Okej, okay, ja. Kolla på den här noscopen. Okej. What the fuck? Bara det klippet. Alltså, eller? Visst. Du så blinde. Du träffade någon. Jävlar. Nej. Ja. En connector? Vänta. Shh. Andrea! Ja. Oh. Alltså, va? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Yes. Jag visste det. Jag kom inte. Du får hoppa. Okej. Åh, vänta! Vad fan händer? Okej, okay, jag tradar. Okej, okay, nice. Varför har smokat? Man har inte plantat i smoken. Det är så kul. Jag hoppade på Jocke. Okej. Hur ofta det där går? Jag skötte ju med min scout, ja. Jocke är så jävla clean i ligen. Jag gillar inte att jag har bomben, men nu har jag bomben. En push up alltså. Det är lugnt, I got you. Haha! Jocke, din fegis, du får sluta jomma dig. Man. Ut i kriget nu, för fan. Ja, fan, vi krigar som... Ja, för att få spela med sig. Sista 20 AP. Sista 20 AP, du klarar det. Han var connector. Men nu kan han vara vad fan som helst. Jocke, varför är det? Är det Musse Pig vi pratar om? Jag vet inte. Ändå så jag kollade på, eller redigerade mitt montage. Så det var något ställe jag skrek så också. Nu har jag börjat skrika så varenda gång. Det är ingen för att inte säga detta. Kasta den och spring tillbaka. Jävligt. What the fuck? Jocke fusk. Jocke fusk. Ja, ni får visa mig sen. Oh my god. Han har försökt göra, han knivade mig också, så han tänkte väl kniva dig. Vet du, en kommer komma short. En är short, det är analog. Nice, du fick han. Förmodligen apps och en short till.
Oh, oh my! Hoggers? Nice, Issa. Oj, hjälp. ja, eller en var i alla fall. Det kan vara en till. Oj, hjälp. Stänger den dörren. Vi springer härifrån. Vi flyttar till Italien. Oh my god. Spring. Parkour. Jävlar vad du... Står någonstans i tärn. Ruben. Ja? Jag kollade en av deras profiler och det var någon som hade lämnat en kommentar så här: "This player is fantastic. Just need to work on communication, aim, map awareness, crosshair placement, economy management, pistol aim, RVP flicks, grenade spot, smoke spot, pop flash, position, bomb plant position, retake ability, bunny hopping, spray control and getting kills." Yes. Ja, balkon. Ja, jag kommer inte hinna. Vad? Vad? Han sköt ett annan. Hade inte jag börjat spraya där så hade jag tagit det enkelt som helst. Men bara för att jag började blev det asvårt. Fast en jobbig namn. Arnold. Ja, mycket lättare namn. Den var hamnade mig där någonstans. Tror du det? Det är bäst. Nej. Jag undrar om man kan kasta en nej typ rätt ner där härifrån. Då fan, jag såg en fågel och ville flicka upp i luften och skjuta den. Da fuck. Vad man har med nu? Jag kan inte spela. Jag tyckte jag såg han ju. Åh jävlar, vilket skutt han gjorde. Ja, då kör vi. flash. Vad försökte jag säga då? Kolla min kompis. Ja. Man lär sig med message to say, så vi är. Vad fan sa han? Hörrni, vi kompisar, sluta. Sluta bråka nu, hörrni. Okej. Okay. Åh, någon psyker. Okay. Okej, du inte. Ta pistolen. Det var så skynda mig. Det är ingen kit, va? Jobama. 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 André, visa att du är bäst i världen och pika med... Mid. Mm, har vi pen. Jag vill kalla honom. Röd. Nej, röd om honom. Det är en shotta mode, så det är. Ni vet... vad fan heter det? Va? Det är di... Hur går det? Snövit. Vad? Det är skrämmarna. Jag har gått in. Oj. Vad gör du? What the fuck? Jag har en... Vad hände? Vad gjorde du? Han. Jag behöver dropp. Jag flashar. Jag sitter på lådan. En upp corner nu. Där. Oh fuck. Jag fick en sus.